ska bonka han. Innan. Yes. Irrelevant. Nej, men ge det. Ofta så fick han en fas där när Sula körde. Alltså en, han fick en mekaniker. Yeah. Men det beror på om man gör den där först också, det gör jag inte alltid. Det är lättare på Stones one shot. Tycker de att jag bonkar allting då? Springer in med min jävla Vigilant Strike och visar vem som bestämmer. Pew, pew. Det var fan läskigt. First, sist kill var väl med en support? Det är första i hardcore, ja. Ja. Då körde han ju, vad var det? Totem. Ja. Är det någon boll? Så länge vi inte aggrar dem är det fine. Yes, the worst. Där kommer den. Åh nej. Aggrar den inte. Jag är rädd. Ja, oh, där är spelen boll. Mm, dina jävla äckelboller. Undrar om de räknas. Nej, då skulle grejna. Se upp botten! Jag skulle klia mig själv. Spring! Jag är rädd. Va? Du är inte med mig? Nu. Det vill inte så snåla. Jag var out of range för han sa inte... Du var out of range av sugkoppen. Nice, yeah. Jävla sugkopp-bild. Tank and shape your face. Jävlar, kolla här. Det var för att jag sprang efter. Nej. Är det några bollar? Inte än. Alltså, ingenting alltså. Tack då. Appan då! Jag kajtar två bollar! Easy clap.